Jag trodde de skulle vara större. Nej, jag trodde att de skulle vara större. De är inte fullvuxna ju. Tror inte det är skillnad på djuren som lever här och djur som lever i det fria? Men jag tänker att de är lite som mig. Förväntas agera normalt i en värld de inte är hemma i. Liksom. Vad är jag då? Jag är vilddjuret eller? Som letar egen föda och ingen har sagt åt mig vad jag ska göra eller inte. Så jag tänker lite mer att du är lite som en flyttfågel som jag har skjutit ner och tar hand om. Så kan flyga igen. Flyttfågel? Ja. Nej. En liten fågel. Det finns ju ingenting skräckinjagande i en flyttfågel. Fast du är inte så skräckinjagande. I vissa fall. Tror jag. Det tror jag. Du är som ett 1000-bitars pussel som bara består av bitar av himmel och hav. Nej. Är det verkligen jag som är komplicerad av oss då? Ja. Va? Det är du som slänger ut telefoner genom fönstret. Om jag är himmel och havet och du är då är du ett ökenpussel. Men finns det inte ens en liten oas? Nej, inte ens en liten oas. Det ligger en hund begraven någonstans, men den ser man inte för att det är bara en jävla massa sand överallt. Vad fan vet du om det?